Det är det här jag tänkte prata om lite grann och lite kort. De viktiga saker som skiljer oss från både regeringens alternativ. Och det här har jag tagit upp tidigare, men jag tycker att det är så viktigt så jag vill prata om det en gång till. Det som jag väljer att kalla för regeringens skattechock, därför att det är precis vad det är. Det är en skattechock. Det här är alltså sådana saker som regeringen gör som vi definitivt inte ställer oss bakom. Då kan vi konstatera att man höjer skatter för de äldre som är kvar på arbetsmarknaden. Det leder till att de kommer att gå i högre grad i pension istället för att jobba kvar. Man trappar ner jobbskattavdraget så att vi får ännu högre marginalskatter i ett land som redan har världens sjätte högsta marginalskatter. Och det leder till att den här gruppen människor kommer att ta ut andra typer av förmåner istället för enbart lön. Vilket gör att löneutvecklingen stagnerar och skatteuttaget blir mindre. Man ser till att fler ska betala statlig skatt. Vilket leder till färre arbetade timmar. Mindre premie för att utbilda sig och göra karriär. Och det här är alltså skatter på jobb, på sysselsättning. Man väljer också att straffbeskatta kärnkraften mer än vad som redan sker i dagsläget. Syftet är ytterst till att på sikt avveckla hela kärnkraften, vilket hotar egentligen varenda jobb i hela den svenska basindustrin. Och det ställer vi oss givetvis inte bakom. Man vill försämra rutavdraget, vilket är egentligen ett meningslöst åtgärd. För att rutavdraget är av den karaktären att det har varit helt självfinansierande. Svarta jobb blir vita om man börjar betala skatt. Därför är reformen självfinansierande. Så det är en helt fullständigt meningslös åtgärd för att försämra en reform som har varit ganska populär och uppskattad. Och så höjer man också skatten på snus, och det kanske inte är riktigt sämsta förslaget som de har, men vi tycker att det är olyckligt att det ska vara. Vi tror att snus är relativt mindre dåligt än övrig tobak, och därför ska det också vara lägre skatter på det. Så det kommer vi inte ställa oss bakom. Eller det ställer vi oss inte bakom i den här budgeten som vi lägger idag. Några ord om vår finansiering, och jag tror större delen av er vet vad jag kommer börja prata om nu. Vi har ju sett hur kostnaderna för migration och integration har ökat betydligt de senaste åren. Egentligen varje år så har man slagit rekord, och det gäller även med den här budgeten. Tittar vi i regeringens budgetproposition, och ni går tillbaka och gör det själva om ni inte litar på mitt ord, blir det. Men bara kostnaderna för utgiftsområde 8 och 13 under den här budgetperioden uppgår alltså till över 150 miljarder kronor. 150 miljarder kronor i regeringens proposition. Och då ska man komma ihåg här också att de nya prognoser som kommer från Migrationsverket, de tar ju bara sikte på flyktinginvandringen till Sverige. Men har vi en anhöriginvandring vid sidan om också, som vi inte vet riktigt hur stor den kommer bli. Men vad som händer i vår budget i alla fall, och ni ska ha fått upp ut en bilaga som också har jag fått information att den ska läggas upp på vår hemsida, som man kan ta del av den där vi beskriver det här lite mer ingående, hur vi räknar och hur vi resonerar. Men vi landar då i en besparing med en mer restriktiv inriktning på den här politiken, motsvarande 187,8 miljarder kronor för samma period. Och det har anledning till att den siffran är högre än den här första siffran jag nämnde. Det är att den siffran tar ju bara hänsyn till själva faktiska mottagandet av människor. Men kommer man ju till samhället och man blir sjuk och man går i skola och man gör det ena med det fjärde som nyttjar välfärd helt enkelt. Precis som alla människor gör. I högre eller lägre utsträckning. Det är dock inte det enda vi gör. Vi har ett antal åtgärder också. Vi har ett biståndsmål på 0,7% av BNI. Vilket är i linje med vad Förenta Nationerna rekommenderar. Satsar också inom biståndsramen väldigt kraftigare på katastrofbistånd och nedprioriterar generell utvecklingsbistånd. Vi vill återställa och höja den generella arbetsgivaravgiften med motsvarande 1 procentenhet. Vi vill helt återställa den här halveringen av krogmomsen. Jag trodde att vi hade med oss Socialdemokraterna, hade vi tydligen inte. Vi tar tillbaka medel från den här stabilitetsfonden som inrättades 08-09 någon gång strax innan vi kom in i riksdagen, där man då sköt till ganska mycket skattepengar i den här fonden som ska finansiera bankernas egna risker. Det tycker vi är fel, så de pengarna tar vi tillbaka. Vi avskaffar också ungdomsrabatten. Där har vi med oss regeringen. De gör dock i 2 steg. Vi ser ingen vits med att dra ut på den processen, utan vi gör det i 1 steg redan från och med nästa år. Det finns också
subventioner på vissa drivmedel och etanol där vi har sett att klimatnyttan med det här är väldigt tveksamt, kanske till och med negativt, vilket gör det till en jättedålig policy, och de subventionerna avskaffar vi. Vi höjer mineralersättningen till 5%, alltså det man bryter, plockar upp i marken i gruvor företrädesvis. Men Sverige ligger på mindre än 0,5 promille till staten idag. Och vi inför också en bankskatt, och även det gör vi direkt från 2015. När vi ser att vi har ett färdigt förslag inom ramen för en statlig offentlig utredning, så ser vi inte vitsen med att skjuta på det beslutet, utan vi känner oss redo att köra. Och för att få någon form av försök till pajkarta här, så ser det ut på det här sättet. Och det blev ju sådär lyckat, får jag säga. Så där såg det ut på min dator. Kontentan är i alla fall att den stora delen här, som är den röda, det är då uppenbarligen betydligt mer än hälften. Så har det inte varit tidigare. Då har vi haft, då har det här besparingen som vi gjort på invandring förklarat lite mindre än hälften av vårt utrymme. Men nu ligger det på markant mer än hälften. Därför att kostnaderna har ökat så mycket. Och summan att ta med sig är alltså på 187,7 miljarder kronor. Även om den inte framgår här av oklart skäl. Och det här, de här 9 åtgärderna totalt korresponderar ju då till ett budgetutrymme för vår del. På strax över 300 miljarder kronor för den här perioden. 2015 till 2018. Det är de pengarna vi har. Givetvis är det inte så att något annat parti kommer i närheten av det utrymmet. Men vi har det. Och vi känner oss konfidenta och trygga i de beräkningar som vi har gjort. Och sen så gör vi då saker som vi tycker är mer väl avvägda och mer prioriterade. Och där tänkte jag låta Mattias dra istället. Ja, några ord om våra viktigaste satsningar. Vi gör väldigt stora satsningar i den här budgeten, som vi har gjort i tidigare budgetar också, på småföretagen. Det börjar bli något av en klyscha vid det här laget, men det är ju fortfarande ett faktum att jobbtillväxten sker primärt i de små företagen. Därför tycker vi att det är där som insatserna och stimulansen bör riktas också. Vi riktar om den generella sänkningen av arbetsgivaravgiften för att mer styra den mot små företag. Vi vill avskaffa sjuklönansvaret för företag med upp till 9 anställda. Men den enskilt största satsningen som vi gör då är att vi avskaffar den allmänna löneavgiften för småföretag med 1-9 anställda. De flesta delarna av arbetsgivaravgiften korrelerar ju till någonting, har ett syfte. Det kan vara för pensionsavsättningar, föräldraförsäkringar och andra saker. Löneavgiften är egentligen bara en ren skatt. Och vi tror att det skulle kunna stimulera jobbtillväxt och tillväxt i stort genom att befria småföretagen från den här avgiften. Vi följer också upp ett av våra viktigaste vallöften som vi gav till pensionärerna, och det är att avskaffa löneskillnaden mellan lönetagare och pensionärer. Och vi gör det inom den här mandatperioden. Vi har medvetet valt att inte lägga fram särskilt många nya tunga förslag i den här budgeten, utan vi följer istället upp de vallöften som vi gav i vårt valmanifest som vi presenterade i augusti, och försöker att genomföra de vallöften, eller visa hur vi skulle kunna genomföra de här vallöfterna redan tidigt i mandatperioden. Vi gör också en uppföljning av vår satsning på rätt till heltid för offentliga anställda och höjd kvaliteten i vården och omsorgen. Vi satsar betydande resurser, nästan 11 miljarder kronor, på den här reformen med rätt till heltid för offentliga anställda. Jag tycker man kan ställa det här i relation till regeringens satsning på traineejobb. Vi tycker att det här är en mycket bättre idé. Vi är överens med regeringen om att det behövs fler händer inom vården och omsorgen. Men istället för att göra som regeringen, att försöka tvinga dit personer som inte vill vara i vården och omsorgen, som ska handledas av personer som redan går på knäna därför att man har så hög arbetsbelastning, så tycker vi att det är en smartare idé att låta de som har relevant utbildning, arbetslivserfarenhet, som själva har sökt sig till vård- och omsorgsyrkena och som vill jobba mer också få jobba mer. Sen gör vi då betydande satsningar på fler vårdplatser. Vi satsar på ett omvårdnadslyft för att höja kompetensen för personalen inom vård och omsorg. Vi satsar på friskvård för personalen med mera. Försvarsfrågan har varit aktuell under lång tid och fortsätter att vara det. Det säkerhetspolitiska läget har förändrats och är mer allvarligt nu än vad det varit tidigare, vilket gör att det krävs en stor satsning på försvaret. Vi trappar upp satsningen på försvaret med 2, 4, 8, 10 miljarder under de kommande 4 åren.
och lägger dem framförallt på återinförd värnplikt, förstärkning av försvarets materiella resurser, en kraftig förstärkning av försvaret av Gotland med mera. Vi satsar också på rättsväsendet, polis- och åklagarämbete, stärkta rättigheter, förändrat system för skadestånd till brottsoffer med mera. Och sedan så är vi väldigt kritiska till det som regeringen gör nu i strid med det Miljöpartiet har sagt under alla år tidigare, att man då man finansierar den här ökade massinvandringen genom att kraftigt öka eller ha väldigt höga avskrivningar från biståndet för att finansiera invandring till Sverige. Vi tycker att det är fel väg att gå. Vi vill ju istället rikta om medlen så att vi hjälper människor på plats, därför vi tror att där kan resurserna göra mer nytta. Så att under mandatperioden så sänker vi och till slut fasar helt ut de här avskrivningarna av biståndsmedlen. Och vi lägger de här pengarna på kraftigt utökat stöd till hjälp i närområdena. Vi satsar totalt sett nästan 13 miljarder kronor på hjälp i närområdena. Och det handlar om stöd till UNHCR, det handlar om stöd till Världsbankens olika fonder som syftar till att stötta de mottagarländer som finns i krisområdenas närhet, inte minst kring Syrien, med de påfrestningar som är på infrastruktur och annat. Där vi satsar pengar på UNICEF, World Food Program och andra insatser som ska ge människor en någorlunda dräglig tillvaro i krisområdenas närhet, där vi då kan hjälpa väldigt många fler människor för tydligt mindre pengar. Vi lägger också en utökad satsning på kampen mot Ebola i Västafrika, 600 miljoner kronor under de två första åren. Några nyheter i förhållande till valmanifestet finns det i budgeten. Och det handlar om att vi lägger 475 miljoner kronor på stöd till förnyelse av kärnkraften och en svensk forskningsreaktor. Till skillnad från de signaler som regeringen sänder ut så vill vi vara tydliga med att vi tror att kärnkraften kommer vara en helt central del av Sveriges energipolitik för lång tid framöver. Vi tycker att Sverige ska ligga i framkant även när det gäller forskning, och därför så gör vi den här satsningen. Vi har också en satsning på åtgärder för värdefull natur och sanering av förorenade områden. Det finns ett eftersatt behov på det här området, inte minst när det gäller sanering av förorenade områden, där det finns tusentals ärenden som står i kö. Och där behövs en ökad satsning. Det kan handla till exempel om hamnområden där det tidigare har legat industrier, där det läcker ut gifter och annat i vattnet. Det är ett komplement till den stora satsning som vi redan gör på Östersjön och förbättrad vattenkvalitet där. 1 miljard utöver regeringen satsar vi på Östersjön och saneringen av och förbättrande av miljön där. Sedan så gör vi också en satsning på kulturområdet inom ramen för kulturbudgeten. Och det handlar om en satsning på 140 miljoner kronor per år som vi kallar för öppna museer. Det innebär att vi matchar regeringens pengar för fri entré. Men istället för att som regeringen då väldigt tydligt styra institutionerna och säga att de här pengarna måste gå till fri entré, så lämnar vi det upp till institutionerna själva att göra satsningar på att förbättra tillgängligheten på olika sätt. Det kan vara en finansiering av fri entré, det kan också vara ökat stöd till digitalisering och andra saker. Vi är också kritiska till det storstadsperspektiv som regeringen har i den här delen av sin kulturbudget, där man då framförallt ger pengar till de stora institutionerna som primärt ligger i de större städerna, samtidigt som länsmuseer och stiftelser inte får någonting. Och därför skjuter vi till extra pengar för att även länsmuseerna och stiftelserna ska kunna omfattas av det här stödet. Och vi har också en ökad satsning på att stärka friluftslivet. Det handlar om att förbättringar av rekreationsområden och naturområden för rekreation. Det var väl i princip det som vi hade kort att säga. Och vill ni läsa på mer så finns ju våra siffror till skillnad från Alliansen i vårt förslag som ni har fått ut. Får jag fråga en grej? Frågor. Ja, så det är ju vår skattepolitik som gäller nu. Att vi var emot en höjning eller en sänkning av skatten då, det betyder inte att vi måste vara för en höjning av skatten nu, utan vi är ganska komfortabla med den nivån. Det är ju vår skattepolitik som gäller just nu i nuläget. Men vi har en idealisk marginalskatt just nu. Ja,
Idealiskt var kanske att ta i. Det finns säkert saker att titta på där. Men vi har inte gått till val på någon höjd marginalskatt. Och därför kommer vi heller inte ställa oss bakom det. Sen undrar jag om det här med arbetslöshetsersättningen. Är det både helfinansierad via skatten för att ta bort egenavgiften och mer än fördubbla taket? Men om man tittar i tabellen ser det ut som om den ändå blir billigare. Hur hänger det här? Nej, det som finns i tabellen det är ju förhållande till regeringen gör. Det är inte förhållande till nu gällande regler. Och eftersom regeringen lägger en betydande slant på att höja taket också så blir det ju inte... Vi måste bara skjuta till så att säga mellanskillnaden. Det finns garanterat en källhänvisning på... Det är så att vi har en snabbare avtrappning. Alltså vi har ju tittat på den forskning som finns på området. Och där kan man ju se att det är bra att ha en generös a-kassa. Det ska vara en omställningsförsäkring, men sen så måste, för att man inte ska fastna i det här systemet, så måste det också finnas en tydlig avtrappning. Vi gör en snabbare, mer drastisk avtrappning än vad regeringen gör. Så man kastas ut ur a-kassan tidigare med. Man får ett väldigt starkt generöst stöd i början och sen får man incitament för att söka jobb efteråt. Jag frågar, den här besparingen på asyl och migration, alltså, hur ska man möta de kostnaderna? Prognosen är ju att så här många människor kommer och söker asyl nästa år. Liksom kostnaden ligger ju där, vare sig man vill eller inte. Hur ska man hantera den kostnaden om man gör en besparing? Jag är inte helt säker på att förstå frågan, men migrationsströmmarna styrs ju väldigt hög utsträckning av pull- och push-faktorer. Det kan gå väldigt fort faktiskt. Om man tittar på effekterna av den förändrade lagstiftningen i Danmark 2001 så fick det effekt väldigt snabbt på mängden människor som sökte sig till Danmark och överhuvudtaget försökte få asyl. Inte bara det faktum att man beviljade asyl i mindre utsträckning utan också det faktum att de signaler man skickade ut från den danska regeringen vid det tillfället också gjorde att migrationsströmmarna sökte sig tog andra vägar helt enkelt väldigt snabbt inom loppet av ett år. De här besparingarna är kopplade till förändringar i reglerna som ni vill göra. Ja, självklart. Alltså det här är ju vår politik så att säga som slår in. Sen är det också anhöriginvandringen som aldrig nämns egentligen i den här diskussionen, vilket är ganska märkligt. Därför att det har varit väldigt mycket diskussion om Migrationsverkets prognoser, men det fokuserar nästan uteslutande på asylinvandringen. Men vi vet ju av erfarenhet att anhöriginvandringen brukar bli nästan lika stor, ibland i vissa fall till och med större. Och den debatten har liksom helt och hållet försvunnit, vilket är ganska konstigt. Det innebär egentligen att även om alliansen och regeringen skulle ta höjd för Migrationsverkets prognoser så kommer deras budget ändå vara kraftigt underfinansierade. När kommer ni att meddela hur ni ska ställa det till regeringens budget eller till oppositionens budget? Kommer ni att hemlåla det fram till er dags att rösta i kammaren? Vi har inte fattat något sånt beslut, utan det viktiga för oss är att vi känner oss komfortabla med den här processen. Vi kommer ju först att behöva djupdyka i de här båda förslagen. Alliansens förslag, det jag har sett av det här presentationsdokumentet som man lyfter fram tidigare idag, säger ju väldigt, väldigt lite. Man verkar räkna i förhållande till sin egen vårproposition snarare än till regeringens siffror. Det saknas tabeller och det är överhuvudtaget ett oseriöst förslag. Men när vi får mer klara papper på vad alliansen faktiskt vill så kommer vi sätta oss och detaljstudera det. Vi som sysslar med budgetfrågor och riksdagsgruppen. Sen så innan vi fattar något definitivt beslut om den här väldigt allvarliga frågan där som skulle kunna få långtgående konsekvenser så måste vi också givetvis lyssna av stämningarna i partiet. Vi måste ha en dialog med våra distrikt och kommunföreningar och andra som finns aktörer som finns kopplade till bara på att poängtera det där. Jag håller emot att ni skulle göra som Inoksson sa, att ni skulle ta ställning till det minst skadliga förslaget. Det var utgångspunkt att vi vill titta på de här förslagen och se är det något som är mindre skadligt för Sverige än det andra. Och i så fall så är vi fortfarande öppna för att rösta för ett sådant förslag. Men jag kan inte svara på i nuläget om det är så att vi landar i en sån bedömning eller inte. Skulle vi inte landa i en sån bedömning då blir nästa fråga nästa steg i processen när man kommer till utgiftsområdesmotionerna. Det här att alliansen stänger dörren för att bryta ut delar ur budgeten, hur påverkar det? Det är en märklig signal att skicka ut att man inte vill göra det man kan göra för att få igenom sin egen politik. Hade jag varit alliansväljare så hade jag känt mig väldigt besviken över en sån inriktning. Och alliansen har ju en väldigt defensiv hållning. Inte minst när man valde att lägga ner sina röster när vi röstade om statsminister. Man verkar inte vilja ta strid överhuvudtaget. Vi har just nu en rödgrön regering som är väldigt svag, som är inkompetent och som inte kan styra. Och vi har en allians som inte verkar vilja styra. Det är en ganska sorglig situation. Men det här minskar. I praktiken har jag svårt att se hur de ska leva upp till det uttalande som de kommer idag.
Jag skulle kunna, man skulle kunna tolka det som att de kanske inte är beredda att gå fram med utskottsinitiativ, vilket då är ganska märkligt och borde göra deras väljare besvikna. Men ska de fullt ut leva upp till det påstående uttalandet, så måste det innebära att de inte heller röstar på sina egna utgiftsområdesmotioner. Och det har jag väldigt svårt att se hur, att de skulle göra. Men påverkar det ställningstagande till hur ni ska rösta kring själva ramverket? Nej, det skulle jag inte säga att det gör. Vi tittar i första hand på helheterna, och sen så först därefter så börjar vi fundera på hur vi eventuellt kan agera. Jag kan inte svara på det heller, utan vi kommer titta på de här förslagen, vi kommer jämföra dem och sedan så kommer vi att gå tillbaka till partiet och lyssna av stämningen. Men om du då har ett besked ens då när det ska justeras finansutskottet, så måste man väl se det som en sorts politisk taktik från er sida att inte ge besked före. Jag har inte sagt att vi inte ska ha ett besked till det datumet, men jag kan inte heller säga att vi kommer att ha det. Vi är för tidigt i processen för att kunna ge några utfästelser åt något håll. Jag tror att det väljarna förväntar sig av oss är att vi ska få så mycket genomslag för vår politik som möjligt. Att de beslut vi fattar som får väldigt långa konsekvenser, att de ska vara väldigt grundligt utredda. Det tror jag är det absolut viktigaste. Hela alliansens budgetmotion är ju kända förslaget sen tidigare. Vad är det ni saknar som vi behöver analysera? Ni måste väl veta vad. Jag har fortfarande inte sett alliansens budgetmotion. Jag har sett den här presentationstexten där de räknar i förhållande till sin egen vårproposition från 2014, vilket är ett väldigt, väldigt märkligt sätt att presentera en budget på. Så att, jag vet inte om du har sett budgetmotionen, jag har inte gjort det i alla fall. Vi får se vad de lämnar in här idag. Sverigedemokraterna förlorar väldigt mycket på regeringskrisen. Kan ju tappa er vår nästa ställning ifall det blir en ny regeringsbildning till exempel, eller en ny val? Alltså, jag i alla fall, och jag tror inte partiet heller, ser inte politiken som ett strategispel, utan vi ser det som att vi har ett ansvar gentemot våra väljare att försöka få igenom den politik som är, vi anser vara bäst för Sverige eller minst skadlig för Sverige. Det tror jag är det viktigaste och mest centrala. Det är mer väsentligt än olika partitaktiska avväganden. En annan fråga. Att invandrings- och migrationskostnaderna ska vara ungefär lika stora som regeringens. Innebär det att ni kan räkna bort den delen och bara titta på resterande delen av de här budgeterna när vi ska jämföra? Vi har fortfarande inte sett några siffror från alliansen när det gäller utgiftsområde 8 och 13. Jag kan i alla fall inte utläsa det från det här dokumentet, men vi får se vad som kommer senare idag. Men om siffrorna är ungefär likadana, hur resonerar du då? Ja, det är ett hypotetiskt resonemang, men det är väl inte mer komplicerat än att säga att är det så att deras siffror är exakt likadana, så självklart är inte det en parameter som har en avgörande betydelse i så fall. Då är de ju likadana. Det är ganska okomplicerat. Självklart är det så att det finns många olika områden som är viktiga för oss. Jag har nämnt några tidigare. Det handlar om kriminalpolitik, det handlar om försvarspolitik, det handlar om de offentliga anställdas villkor, det handlar om frågor som rör vård och omsorg och många andra saker. När det gäller att minska invandring, era förslag på det området, Jimmy Åkesson har tidigare förespråkat ett nytt Lucia-beslut. Istället med det regeringen Karlsson tog till i valet, finns det med i det här förslaget? Jag tycker att det är en rimlig ordning i det läge vi som befinner oss i nu, för vi står inför en hotande systemkollaps. Migrationsverket har ju skickat ut larmsignaler under en väldigt lång period, och man vet inte hur man ska klara av att hantera den här mottagandeprocessen. Kommunerna, jag tror inte att vi har beräkningen är baserad på ett Lucia-beslut. Nej, det gör den inte. Det finns en beräkning i den bilaga som har delats ut som finns på. Ja, skulle det bli ett Lucia-beslut, så skulle det innebära i så fall att vår besparing skulle vara större än den vi presenterar här. Vi försöker att alltid förhålla oss till försiktiga prognoser när det gäller våra invandringsberäkningar. Hur kalibrerar ni invandringen så att den blir just 10% av det som är beräknat? Det är vår bedömning att de åtgärder som vi vidtar, de lagskärpningar och de regelskärpningar som vi föreslår, att det sammantaget kommer att leda till en minskning av 90%. Budgetdokument är ju grund och botten prognoser, kvalificerade prognoser. Jag tror inte det finns något detaljerat underlag som pekar på just den här procentsatsen, men det är som sagt vår sammanlagda bedömning. Vi har också tittat på konsekvenserna av regelskärpningar i andra länder. Och vår sammanlagda bedömning är att de förslag som vi lägger fram kommer att minska invandringen med 90% minst när det gäller asyl- och anhöriginvandringen. Migrationsverket har ju sagt att det går inte att minska invandringen så mycket utan att bryta mot EU-regler och internationella konventioner. Hur ser ni på det?
Det är ett väldigt märkligt påstående, därför att, Sverige är ju helt unikt och väldigt extremt i Europa och även i Norden. Och mig vetligen så har inte vi skrivit under några andra internationella konventioner än vad våra grannländer har gjort. Jag tror att vi idag tar emot 10 gånger fler asylsökande än genomsnittet i EU. Och vi ligger långt över våra grannländer Danmark och Finland. Och ingen har någonsin berättat för mig i alla fall vilka konventioner det är som vi har skrivit under som Danmark och Finland inte har skrivit under. Men skulle det finnas sådana konventioner som vi har skrivit under som inte våra grannländer har gjort som hindrar oss att föra en ansvarsfull invandringspolitik, då måste vi givetvis se över vår anslutning till de konventionerna i så fall. Men ska det bli ett stopp för invandringen när de 10% har nått som det skulle vara tidigare under året än årsskiftet? När bedömningen är att det här på årsbasis resulterar i en minskning med 90%. Däremot inte under första året, för där räknar vi bara med en 45% minskning, för vi förstår att det här är processer som tar tid och det handlar om signalpolitik och mycket annat. Den här interna processen som ni ska ha när ni tar ställning till alliansbudgeten eller till budgetarna, hur ska den gå till? Först så får ju vi här i huset, i riksdagen, och vi som sysslar med budgetfrågor sätta oss ner och analysera de här förslagen väldigt noga. Sen så får vi ju presentera det vi kommer fram till och våra synpunkter och våra kommentarer för partiet, i första hand då givetvis distriktsledningarna men även kanske andra instanser, för att lyssna av, och även partistyrelsen måste givetvis bli hörd i den här frågan. Men ska ni inte i det läget då presentera för partiet vilken slutsats ni kommer fram till före den 3 december? Så en dialog för mig är inte att man presenterar ett beslut, utan det är att man lyssnar på vad andra har att säga. Däremot så bör man ju ha ett bra faktaunderlag innan man inleder en sån dialog. Men du sa att ni skulle presentera era analyser. Ja. Kan man innanfattar inte den analysen vilken som är bäst av det? Det kan vara så att vi kan peka på för- och nackdelar med de olika förslagen, och det måste vara väldigt klart för oss. Kan man förvänta sig i alla fall att ni åtminstone i debatten eller avslutande inför voteringen då talar om hur ni ska göra? Återigen, jag kan inte säga något exakt datum när den här processen är färdig för våran del. Ja, som sagt, jag kan inte säga exakt hur, under vilka former vi kommer presentera det här eller när vi kommer presentera. Jag tror att vi ska ta enskilda frågor. Det är tack för att ni kom. Ta enskilda frågor.